Min mamma var inlagd för depression. Hon hade gjort ett suicidförsök och själv då låtit sig läggas in. Men hon blev utsläppt dagen efter och då åkte hon hem och tog sitt liv. Och det här händer hela tiden. Och jag har inte riktigt haft så här kraft och styrka att driva den frågan. Men vi har en psykiatri idag som har enorma brister. Det här är någonting som inte bara min mamma råkade ut för. Utan jag ser det hela tiden. Jag har människor som hör av sig till mig. Där har gått till på exakt det här sättet. Och det handlar om pengar i första hand. Att man inte prioriterar psykiatrisk vård i samma utsträckning som annan vård. Vilket är ett stort haveri för vårt land, tycker jag. Psykisk ohälsa är liksom den enskilt största sjukskrivningsorsaken bland vuxna kvinnor idag till exempel. Och det är så många som begår suicid, framförallt män mellan liksom 15 och 40. Alltså, ska vi fortsätta det, låta vara så? Nej, men det är så avgrundsdjupt. Varje självmord är en olycka. Det finns ingen som begår självmord och liksom gör det med ett lyckligt leende på läpparna, utan det är liksom det är ett misslyckande från samhällets sida.